Vi på Grandiosa gör allt för att ge svenskarna den bästa pizzan. Därför är vi väldigt glada att presentera vår senaste nyhet, Grandiosa. Nej, det ska vara större, som en hämtpizza. Vi på Grandiosa gör allt för att ge svenskarna den. Nej, den ska vara krispig och stenungsbakad. Vi på Grandiosa. Nej, men stopp, hallå. Extra allt ska det vara. Sådär, ja. Grandiosa extra allt hämtpizza, precis som en hämtpizza, men fryst.